Här på årets Computex-mässa så breddar Fractal Design sin instegsserie Core. Det vi ser här framför mig är Core 500, vilket är företagets första i Core-serien för den mindre formfaktorn Mini ITX. Och i vanlig Fractal-stil ett ganska cleant chassi i kubformat nu. Men det intressanta, trots att det är ganska litet, så ryms det väldigt mycket på insidan. Vi kan öppna upp det och kika lite närmare. På insidan har man lekt lite Tetris för att få in alla grejer. Här i bakkant monteras ett Mini ITX-moderkort. Det finns plats för höga CPU-kylare upp till 170 mm, vilket är många av de här lite större tornkylarna. Vill man köra vattenkylning så finns det plats här uppe. Upp till 280 mm radiatorer går in här. Men det förutsätter ju då att man tar bort den här buren här. Buren rymmer en 5,25-tumsenhet, exempelvis för optiska enheter, samt en 3,5-tums hårddisk här nere. Men man har gömt undan ytterligare lagringsplatser här på baksidan. Här får du plats två stycken 3,5-tums hårddiskar, alternativt två stycken 2,5-tums SSD-er. Det finns ytterligare en SSD-plats bakom frontpanelen här. Och i bakkant sitter en förmonterad 140 mm fläkt. Så man har verkligen lyckats pussla ihop en hel del olika saker. Och som kronan på verket så kan man montera in fullstora ATX-nätaggregat här i framkant. Så förhoppningsvis även det här kommer att dyka upp i Sweetgrass Testlab någon gång framöver. Priset 649 kronor.